Ja, nu är det frukostdags. Smöret är då ganska hårt, så då var det nästan mot nollan. Jag fick lägga ut en natt, smöret. Jag har ju som ingen bra kök, inser jag ju. Så därför håller jag till här. Men jag, frågan är om att man ska ha haft en liten skärbräda. Får göra ett besök där, tror jag. Så måste man passa på att koka upp lite, så man har lite varmt vatten i termosen. Ja, nu är det dag 2. Det är den 16 september 24. Jag tror att jag ska till Östersund idag. In på Jula och köpa lite mera gas till matlagningen. Ja, men nu far jag. Ja, men det kanske blir ett bad. Det är säkert kallt i vattnet. Ja, det vart ju ett bad, eller bad. Jag fick då tvätta om mig lite grann. Och jag har kall vattnet här och inte bara tärna kallt. Ja, då var man nybadad. Nytvättad, ja. Det var ju lite kallt i vattnet, men jag gick. Jag ska köpa mig en tvättsvamp, tror jag. Det är nog inte så dumt att ha vid sig. Handduken har jag ju, men en tvättsvamp. Och lite mera shampoo måste jag köpa. Jag har nästan ingenting kvar. Nu råkar jag upptäcka en skylt åt i vägen. Det stod här stoppat. Här tänkte svenskarna stoppa tyskarna. Alanäset. Och någonstans gick genom skallen att jag kände igen namnet Alanäset. Det var någonting med kriget. Så jag vet inte vad det här är riktigt. Ja. Minnen från beredskapsåren. Och läsa vad som var här. Skyddsvärn och grejer. Om jag går en sväng. Jag har ju inte så mycket för mig. Klockan är 3:30. Ja, men varför inte? Men du, det här verkar ju som en bergsklättring. Ungefär som igår där var där det vattenfall. Ja, jag får ju röra på mig. Jag får se så. Min måndagsträning medan gubbarna kör gym. Ja, precis. Så här var det nog. De väntade henne på sjön. Det var strategiskt att vara här. Han har gjort folk. Du, nu ska man ju ha pannan på vis. Tänkte inte på det. Nu kan man ju lista ut att det skulle bli så. Eller hur? Den här låg den. Det var logementet. Det var ju lite coolt. Jag börjar på känna mig som Thomas Nordström. Lite kulturell på semestern. Och ändå har jag cykeln med mig. Men idag blir det nog ingen cykling. Han hade ju bra utsikt, du. Jädrande. Ja, han hade en liten förläggning till. Att man inte tog ficklampa vid sig. Det är för dåligt. Ja, man lär sig någonting. Jag har ju ficklampa vid mig. Och en jättebra ficklampa.
Men som kapprum, jag vet inte. Ja, och så var det, är det torn igen. För att ta sig upp. Snart upp på berget. Det var det som en träningspass. Kolla, pulsen ser bra ut. Det här var en intressant tur. Jag träffade ju två stycken och den ena han kunde då historien fullt ut. Det här är ju alltså en entusiast som är härifrån, som 2012 började på gräva fram det här stället. Och det var så att han som liten, han brukar leka här på berget. Ja, inte han, bara alla andra barn. Måste ju ha haft det jättekul. Spännande. Och då var det ju öppet överallt. Nu är det ju fyllt igen. Skyddsrum och så här. Men klart, här itin skulle man ju vilja vara. In i skyddsrummet. Det är ju stort här. Jag höll ju på att missa 20 manna skyddsrummet. Du. Det ser nästan ut som det på förra stället. Nej, men jag tror jag går och lägger mig. Det mest givande dag var väl det här Alanäset. Det var ju inte så tokigt. Nej. Jag tycks ha fullt upp hela dagen. Jag hann med en hamburgare i Östersund också. Det var bra. Så är det. Nej, men jag säger väl bara tack och god natt. Thank you.